Ledarskap för mig handlar om att samla glädje egentligen för någonting i kombination med att få omgivningen att röra på sig och ha roligt tillsammans. Det bästa med Ida och hennes sätt att vara här i vår förening är ju dels att hon lägger väldigt mycket tid i vår förening, vilket jag är glad för, men också att hon har ett sätt som gör att man blir glad tillsammans med Ida. Den som vinner och får tre rad skriker högt. Jag tänker att jag får tillbaka, eller egentligen all energi som är på pluskontot, eller den mesta energin kommer från engagemanget i idrott eller de här olika engagemangen, men framförallt genom de lagen man tränar. Hon finns alltid där och hon är alltid det bästa för oss och kommer alltid på med nya idéer och nya övningar och ja, hon är bäst. I veckan lägger jag väl ner 3 timmar om dagen i alla fall kanske, hela veckan om man slår ut det. Jag har olika engagemang så att jag har ett styrelseengagemang och jobbar med utveckling och utbildningsfrågor utifrån det. Vi har kvalitetssäkrat hela utbildningen under föregående säsong kan man säga och det är någonting vi jobbar på med. Jag har ju också tränar- och ledarskap naturligtvis för lag. Har varit med och följt handbollsskolan upp och följt med ett tjejlag upp som är ganska små, de är 8 år. Och sen så har jag ett tjejlag som är 13 år som jag har följt. Det är nog 4:e året nu som jag följer dem. Jag är aktiv och har distriktslaget. Det engagemanget som hon sprider i föreningen smittar av sig på både ledare och ungdomar. Jag tror hon betyder väldigt mycket. Alltså hjälper till väldigt mycket. Vill försöka göra föreningens bästa. Ställer upp väldigt mycket för allt och alla typ. De ungdomar hon träffar ger hon ju fantastiskt mycket energi och ibland på bekostnad av sig själv, men oftast blir det så jäkla bra.